starting all this drama. It's me, bitch. Hej babes, hoppas allt är superbra med er. Idag ska jag göra en Snapchat Q&A. För jag mötte för ett tag sedan några tjejer i Täby centrum när jag var där i typ förrgår. Och de sa, Amanda, vad är dina Snapchat Q&A? Varför har du inte gjort något på alltså, några sådana där på ett tag? Och jag bara, oh my god, alltså jag har typ glömt att göra sådana. Så den här är för er och alla er andra. Nej, men okej. Jag ska prova något nytt idag och ni får skriva i kommentarerna vad ni tycker om det. Jag tänkte istället för att jag har den här vita tråkiga bakgrunden så går jag runt med min vloggkamera i mitt hus eller något sånt där. Som andra youtubers typ som jag gillar och som jag tar inspiration av har gjort. Och då tänkte jag göra en sån variant på den här Snapchat Q&A. Och ni får skriva helt enkelt vad ni tycker om det. Och jag tycker vi startar igång på en gång. Alltså jag är så korkad. Alltså jag, här nu rullar jag massvis med Snapchats. Och jag har problem. Min mobil laddar ju. Jag har typ 25% och min mobil är så supergammal att jag måste skaffa en ny egentligen. Men oh my god, då måste jag... Jag kan springa ner till vardagsrummet och försöka ladda den där. Eller något sånt där. Vi får se. Jag kan börja med första frågan. Att vi sätter oss här. Nu tycker jag vi börjar med första frågan. Och jag hoppas man ser... Nej, man ser inte. Okej, du rullar in massvis med snaps här då. Och jag ska försöka filma här så att ni kan... Alltså det var jättesvårt att se min kamera om man såg eller inte. Nu kommer jättemånga här. Wee! Okej, vi tar någon. Vi tar den här. Och jag måste se att jag har ljudet på. Åh nej, du har väl fan! Nu försvann den! Eller? Åh gud, vi, nu öppnar vi någon. Tror du att du kommer hålla på med YouTube hela ditt liv? Eller alltså, hur länge tror du kommer hålla på med YouTube? Puss! Åh, oh, bra fråga. Och mitt svar till den det är att jag vet inte. Alltså det är klart jag älskar YouTube. Det är superkul och det är någonting som är nytt i mitt liv. Jag har hållit på med ett halvår och det är typ världens bästa som hänt mig någonsin. Jag skulle typ aldrig sluta med YouTube. Det är helt sjukt. Eller? Nej, men faktiskt så tänker jag att det kommer ju nya appar och hela tiden och YouTube slog igenom bara för typ 5 år sedan eller någonting, 4 år sedan i Sverige. Jag började kolla på YouTube i alla fall för 2 år sedan. Och det kommer alltid nya appar och sådär och man vet ju aldrig liksom vad som händer. Men om det skulle skita sig på YouTube så gör det väl det, antar jag. Men det här är superkul bara som ni vet. Det här är typ min dröm som jag lever just nu i alla fall. Men jag ska hålla på med YouTube så länge det går. Sen kanske om det kommer någon annan app som kanske är mer populär, då kan jag gå till den stället kanske. Vi tar den där. Hej Amanda, jag undrar vad din läskigaste dröm handlade om och när du hade den. Hejdå! Vad söt! Min läskigaste dröm. Alltså, vad fasken. Alltså jag har vissa drömmar som jag tycker är skitläskiga. Så jag hade när jag typ var från 9 till 12 år så drömde jag typ varje dag så drömde jag alltid mardrömmar. Och jag vet inte vad det här var för period i mitt liv, men jag drömde verkligen alltid mardrömmar. Alltså det var verkligen så, jag typ fastnade i det, jag vet inte hur. Och det blev så till slut så hemskt att jag kunde liksom, undrar om ni också varit med om det här, ni får i alla fall kommentera det. Jag kunde kontrollera mina mardrömmar. Alltså det är rätt sjukt. Jag pratade med min pojkvän Alex och han sa också det. Han bara, jag kunde också typ kontrollera mina mardrömmar till slut och sådär. Så att vi båda typ haft det. Men det är helt sjukt, jag vet inte vad som hände i alla fall, men läskigaste, jag vet inte. Jag kommer inte ihåg nu så jag kan beskriva den, men dock så har jag någon mardröm typ så här när man faller ner för Eiffeltornet eller något sånt där, en jättesnabb typ. Alltså sån här jättesnabb dröm, det kanske inte är någon mardröm men någon förstår. Så man vaknar upp och bara, chocken ni vet, nu har jag säkert också haft den. Jag vet inte varför det händer, men det har hänt i alla fall. Så man vaknar upp och helt plötsligt bara, oh my god, vad fan var det där typ? Typ precis när man ska somna typ, eller precis, jag vet inte. Sådana drömmar har jag också haft. Men det är ingen mardröm antar jag. Eller jag vet inte. Det är inte så nice att ramla ner för Eiffeltornet, I guess. Okej. Vi tar den. Kan du göra mer så här? Bella, lär mig musicalens video. Jag älskar dem. Puss då. Puss. Då det gäller mina musicalvideos. Alltså först var jag tänkt på att jag skulle en video. Men sen gillar ni dem så mycket så jag bara... Det är klart att jag ska göra en serie av det. Så jag försöker verkligen göra så mycket musical i video som möjligt. Och det är superkul. Alltså jag älskar dem. Jag tycker jättekul när Bella lär mig dem där. För att när jag sitter med musical-appen.
då kan jag aldrig lära mig de här själv. Jag tycker det är super svårt, verkligen. Typ så här, man ser den här musicalen, ska man lära sig själv, man sitter där och bara, vad fan gjorde den? Kan det gå lite långsammare, tack, typ så här. Men alltså det är supersvårt, men Bella är superduktig som lär mig, det är skitkul tycker jag. Och för att ni också ska kunna lära er, som ni tycker det är superkul och jag gillar det om ni tycker om det. Så jag fortsätter göra sådana och det kommer ut typ en varje vecka som ni vet. Dock kommer jag informera er ifall det inte skulle komma ut någon på ett tag. Men så det ser ut just nu så kommer det alltid komma ut typ en sån där video i veckan. Sen kommer vi, ja, det är typ så. Vi tar den. Hej Amanda, jag älskar din YouTube-kanal och min fråga till dig är om du skulle skaffa barn i framtiden, vad skulle de heta? Puss, puss. Alltså jag försöker verkligen hitta ljuset i mina videos. Ah, ja. Om jag skulle skaffa barn, vad de skulle heta? Shit, den var typ svår. Alltså vet man om det som, alltså jag är ju bara 17 liksom. Jag fyller 17 år. Vet man om det som 17-åring med sina barn ska heta? Jag antar att jag har hört sedan vissa snacka om det typ någon gång så att de ska planera. Ja, men den ska heta det här typ. Men jag vet inte. Alltså, nej. Gud, jag har ingen aning. Förlåt, men jag har ingen aning. Alltså, jag har inte velat tänka på det än. Alltså, jag skulle jättegärna vilja göra, alltså, tänka på det så här. Men jag har inte riktigt gjort det än. För jag är inte riktigt så här mogen som Manda liksom att kunna ta hand om ett barn. I alla fall när jag har så mycket att göra. Och jag tar superlång tid att hålla på med barn och sånt där. Så jag bara, nej, jag vet faktiskt inte. Kan döpa den till Amanda Junior. den lilla varianten Amanda. Jag skojar bara, nej. Ingen aning. Den får heta Lilla X typ. Jag kommer ihåg att min lilla syster kallades för Lilla X när inte vi visste vad hon skulle heta. Vi säger X. Ett X. Nej, jag vet inte, vad fan. Ja, vi får se, jag vet inte. Okej. Okay. Vi tar den. Skulle du någonsin vilja flytta till Göteborg? Det här är typ det enda stället som det finns, vad ska man säga, ljus på. Det var så smart tänkt av lilla Mandisen. Okej, om jag någonsin skulle kunna flytta till Göteborg. Alltså, jag vet inte. Jag trivs väldigt bra i Stockholm faktiskt, gör jag. Och sen tycker jag det är kul att åka typ till andra städer och sånt där i Sverige och utomlands och allt sånt där. Men jag tror jag skulle om jag skulle bo i Sverige just nu så skulle jag nog bo i Stockholm. För det är alla mina, det där Splay finns och så vidare liksom. Om jag skulle besöka dem och så vidare. Det skulle inte vara jobbigt om jag bodde i Göteborg och behövde åka hela vägen upp om jag skulle åka dit liksom. Det förstår vad jag menar. Ja. Så jag tror kanske, men inte just nu i alla fall. Då är jag nog hellre i Stockholm. Och jag skulle bara vilja säga att jag älskar alla dina videos. Skulle inte du kunna ge en sving till Tori någon gång? Klart jag vill göra en sminktutorial någon gång. Alltså, jag har inte gjort det på ett tag. Och jag diskuterar faktiskt det här i skolan idag med mina kompisar. För att det är skumt. Men i alla fall, det kommer videos typ mer när jag sminkar mig. För det var ju liksom det jag började YouTube med. Jag gjorde jättemycket sminkgrejer och så. Så det kommer fler sånt om ni vill ha det. Får gärna skriva det i kommentarerna om ni vill ha mer sånt för att göra sånt. Eller om ni vill ha någon speciell video med något sminkrelaterat. För då kommer det, för att alltså, jag älskar ju smink, som sagt. Okej, den. Hej mamma, jag tänkte pass på att fråga var så högst upp i Sverige du har varit. Det bästa. Puss. Högst upp i Sverige som jag har varit. Det var när jag var i, nej, inte Sundsvall. Jag skulle på en gymnastikläger. Och var det Kiruna? Alltså jag vet inte. Fasiken. För kolla, vi åkte till Sundsvall och sen, eller var det Luleå? Jag vet inte. Det var någonstans där uppe i alla fall. Luleå, Sundsvall. Eller något sånt där. Jag vet inte, för att jag skulle upp med gympagruppen, för jag gick på gympa när jag var mindre, så jag truppgymnastik. Superkul. Världens bästa sport typ. Och då, ja, då var vi typ på någon så här, vi åkte, skulle åka upp till, inte Sundsvall, högre upp än Sundsvall, Luleå eller någonting, på någon så här
Nej, det var Umeå. Vi skulle åka upp till Umeå på tävling där. Det var något så här, vi hade vunnit och så gick vi vidare och så vidare. Det var superkul. Det vill man typ göra om. Men Umeå är mitt svar på den frågan. Okej, nästa fråga den. Hej Amanda, jag älskar dig på YouTube. Min fråga till dig är, vad har du för mobil eller puss? Jag kan hitta nya ställen som jag kan filma på. Och nej, jag har faktiskt byxor på mig. Oj, jäklar, det såg inte ut som det, men jag har byxor på mig, tror jag eller jag sitter inte på toan och skiter. Jag har en HTC M8 och den har jag haft typ 2,5 år. Och jag ska snart skaffa en ny mobil. Jag bara vet inte när. Jag har aldrig haft en iPhone i hela mitt liv. Bara massa HTCs typ. Ingen Samsung heller. Jag är en HTC-människa. Jag gillar dem faktiskt. Hur mår du och Alex? Tack som frågar. Jag mår superbra. Okej, det är jag. Jag skulle ta hand om Alex i helgen för att han var halssjuk och sådär. Jag vet inte vad han var för sjuk. Han fick så här feber och grejer. Men grejen var att jag själv blev sjuk i halsen. Så nu har jag jätteont. Och jag kan typ, alltså jag älskar att springa och jag kan inte gå ut och springa nu för att nu har jag jätteont. Ja. Och Alex vet inte fan hur han mår. Jag tror han mår bättre eftersom han är frisk nu. Han är inte sjuk längre. Det kan väl vara nice för honom, men jag är sjuk. Så det. Tror den? Du är bäst! Om du bara fick köpa ett sminkmärke för resten av ditt liv, vilket skulle det då vara? Cute! Älskar dig Amanda och hoppas du svarar på den här frågan i din video. Älskar dig! Puss, ja det kommer jag. Haha. Om jag skulle välja ett sminkmärke. Shit. Det är i alla fall lätt Anastasia Beverly Hills i mina ögonbryn. Och jag vet att Anastasia Beverly Hills har ju bra kontor också, så det funkar ju där. Sen har Anastasia Beverly Hills bra liquid lipsticks. Jag har ingen av dem faktiskt hemma. Men jag vet att de är bra. Men vad har de mer? Jag helt glömt bort vad de har, för om de inte har några så här, vad heter det, lösenfransar, eller de kanske har det, eller något. Då, jag vill inte gå ögonfranslös, för det är liksom det bästa typ. Jag tror det. Anastasia Beverly Hills. Och så får vi bara hoppas på att de har mer produkter än liquid lipsticks, kontor och ögonbryn och sånt där som bara jag vet om. Jag är inte så påläst. Ups. Hej Amanda, min fråga till dig är, vad inspirerade dig till att börja med YouTube? Puss, älskar dig, du är bäst. Puss! Vad som inspirerade mig till att börja med YouTube? Alltså gud, jag vet inte om jag vågar berätta det här. Jag vet att de flesta av mina kompisar, alltså mina bästa vänner och sådär, vet om det här. Jag vet inte riktigt om jag berättat det för er. Om ni är riktiga fans av mig kanske ni vet. Jag är osäker för jag vet inte om jag berättat det här eller inte. Jag började kolla på YouTube förra året i typ april. Sen i typ december förra året, alltså 2015 december. Eller typ november. Då hittade jag en kille som heter Thomas Ekelius. Ni alla vet ju vem det är. Här på YouTube. Och jag blev så inspirerad av hans videos. Han gjorde såhär, jag har aldrig videos. Han gjorde andra videos också. Och jag var så här, shit, vad kul han har typ. Alltså han såg ut, han hade så mycket energi. Han bara satt där med sin flawless låt. Och bara, flawless. Och jag bara, shit, jag typ dog för den här killen. Alltså det var bara helt sjukt och jag kände så här, nej men jag vill också. För att min lilla syster hade redan ett halvår innan mig skaffat en YouTube-kanal i typ så en månad. Mirabella, så Bella, som lär mig musically. Och hon gillade inte det, så hon tog bort den här YouTube-grejen. Hon hade videofire mig innan, hon är typ fotbollsmirran eller vad hon hette. Och alltså, jag vill också typ starta en YouTube-kanal. Jag är med typ i något så här av Bellas klipp typ så här, jättesnabbt bara eller sånt där, och jag är så inspirerad. Och Thomas fick mig typ genom hans video, som spred sån glädje och sånt där, så jag bara, jag vill också. Det verkar superkul, men jag visste inte jag skulle börja. Så jag satt i december och bara, jag vet inte vad jag ska göra. Så exakt i början typ på januari det här året, alltså 2016, så bara, vi måste börja på något sätt. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag bara satt där framför kameran och bara, hej,
Jag heter Amanda typ. Jag är 16 år kanske. Och jag spelar fotboll. Typ. Och det var så svårt tyckte jag. Så jag fattade inte. Jag kunde inte prata. Alltså jag har en grej. Alltså jag kan prata med mig själv. Och det är superenkelt. Alltså så. Men jag känner mig inte alls kamerabekväm. Och jag bara, hur kan alla YouTubers göra det här? Det är svårare man tror typ. Nu är det lite invand faktiskt. Och nu sitter jag här. Några månader senare. Med 60 000 prenumeranter. Och det här var så jävla sjukt. Alltså det är så sjukt. Det gick så snabbt alltså. Jag trodde aldrig det skulle hända mig. Jag vet att Thomas inspirerade mig också. För han gick också jättesnabbt upp det. Från noll till... Nej, från typ så här, från 10 000 till 100 prenumeranter. Så gick det så här snabbt för Thomas. Jag var så avundsjuk och jag bara... Oh my god. Han, alltså, han slayar sönder. Alltså Thomas, han är bara så jävla underbar. Jag bara, alltså jag vill också typ så här försöka. Om jag kan typ. Det verkar som en kul grej typ. Så jag bara, ja, jag gillar att filma och fota typ så här. Så vi kan väl köra på någon gamla kamera så här typ. Så körde jag bara och så blev det typ bra. Jag gick från typ 0 till 500 prenumeranter på 4 månader. Så i 1 april så lade ut den här, jag är 16 år gravid. Aprilskämtet som jag gjorde för mina vänner. Och det blev en stor, så det blev en sån stor grej. Jag fick typ så här 10 000 prenumeranter helt plötsligt. Och jag bara, efter en månad. Och jag bara, what the fuck? Sen en och en halv månad senare fick jag 20 000 prenumeranter. Och sen efter en månad till så hade jag 60 000. Och jag bara... Alltså jag ibland brukar sitta och gråta till det där. Alltså det är så sjukt. Jag blev så jävla inspirerad av Thomas. Jag gjorde nästan samma resa också. Bara att hans var lite bättre än min. Men jag ser upp till han så mycket. Alltså så underbar. Och jag har aldrig fått träffa... Alltså jag har aldrig träffat honom någonsin. Inte på Splay-kontoret eller någonting. Det kanske är bra för att jag är en sån där som fangirlar. Jättemycket. Jag är helt sjuk när jag fangirlar. Om jag skulle se Thomas på Splay-kontoret. Då skulle jag inte kunna andas tror jag. Helt seriöst. Man fick ju mig ändå börja med YouTube liksom. Fast han vet inte om det. Man fick mig helt seriöst att börja med YouTube. Så det är en kul grej i alla fall. Ja. Jag tror vi avrundar här för att nu har jag... Ni får gärna kommentera vad ni tyckte om min sån här Snapchat Q&A och... När jag gick runt i mitt hus. Alltså grejen var att det började bli mörkt ute. Klockan typ 5. Nej, klockan är 6:30. Och ja, det började bli mörkt ute som sagt. Och därför har inte jag kunnat spela in så mycket. Men jag hoppas ni... Eller jag har inte kunnat spela in på så roliga ställen då. Men hoppas ni gillar den här vloggen. Och snart ska jag möta upp Alex och sådär. Och puss och kram på er. I love you so much.